Hej och välkomna till den här filmen där vi ska testa en ny grej som vi kallar duellen. Och då är det fiskeguide Filip Augustsson här som har utmanat mig på en liten metertävling. Och vi ser oss lite grann som superhjältar. Filip är då superguiden där. Och hans superkrafter är att du har varit här innan. Exakt, jag har ju fiskat här hela mitt liv egentligen. Hela min uppväxt. Det var här jag började fiska. Och man cyklade hit och meta och hade sig liksom när man var liten. Och... Då hade du inte så lång tid då? Nej, det tog en kvart, 20 minuter ungefär att cykla kanske. Ja. Och jag har aldrig varit här och fiskat. Jag har varit här och tittat en gång men jag har aldrig fiskat här. Men min superkraft är ju då att jag har tävlingsmetat i många år. Så att förhoppningsvis kan jag ha lite nytta av det. Ja, och sen har jag ju en superkraft till. Jaså? Att jag har fått välja platser. Ja, just det. Ja. Just det. Jag har valt en plats som jag känner mig bekväm med och vet om att jag kommer fånga fisk på i alla fall. Och sen har jag satt maten på en plats som jag kanske tror på så lite som möjligt. Det sa du inte innan. Jag har ju fått mycket fisk på den platsen också, men kanske under rådande förhållande. Sen är jag ju som sagt ingen expert på detta, men det ska bli kul att se om jag kan utmana dig i detta. Ja. Vi får väl se vad som händer. Men du var här för en vecka sedan eller 2 eller något sånt. Jag var här för en vecka sedan och då hade jag vad jag tyckte var bra fiske. Jag fick ju både sutare och brax, abborre, sarv och mört. Och så att det var jättekul och det är ju rätt bra fiskar för vad den här typen av fiske. När man ska väga in totalfångsten sen. Ja. Och vi ska alldeles strax sätta igång här. Och så ska vi meta i 4 timmar. Du kommer att sitta här på denna platsen och filma och snacka lite om vad du gör. Och så sitter jag lite längre bort där. Vad kan det vara? Nästan 100 meter bort, va? Ja, något sånt. Och så sitter jag där och filmar och pratar om vad jag gör. Och sen 12 avslutar vi, väger in, ser vem som har vunnit den här duellen. Och... så får vi se om det blir revansch för mig eller för dig sen efteråt. Ja. Och det blir kul också för vi kommer inte veta hur det går för. Nej, vi sitter för långt ifrån varandra för att se och så är det träd och buskar i vägen. Så man kommer inte ha någon koll på vad den andra får. Så det gäller bara att fiska på och ta så mycket som möjligt. Utnyttja de chanserna man får om det kommer in olika stim av olika fisksorter och tala så mycket man kan av dem. Ja. Så att nu kör vi igång. Ja. Bra. Ja, så här ser Filips plats ut. Lite grann mitt i dammen kan man säga. Och Filip ser då ut att ha packat upp 2 långspön och 1 feederspö. Så får vi se vad han kan göra med det. Och i betesväg ser det ut som det är lite mask, maggot, majs. Sen vet jag inte vad det är i den hemliga burken. Men det får ni kanske veta sen under själva tävlingen. Ja, och så här ser då min plats ut. Och själv tycker jag den är lite väl inklämd i en hörna. Det är ingen plats jag hade valt om jag skulle själv välja plats här idag och fiska mot Filip. Jag hade valt lite längre bort mot Filip ut i den större delen av dammen. För det är lite djupare och sånt. Här är cirka 1 meter djupt här. Och jag tror det kan vara kanske lite för grunt för att få in braxarna. Å andra sidan kanske man kan få in lite mer sutare eller sarvar eller något sånt. Så vi får se. Okej, då är det dags att börja fiska här. Och börja mäska. Här har jag lite färdiggjorda mäskbollar. Börjar jag med 4 stycken. Och det är väl vad jag känner att det är liksom inte för mycket och inte för lite. Vad jag känner. Sen är jag långt ifrån en expert på det här. Men så får vi se. Jag har ju inte riktigt samma erfarenhet som Mårten av det här. Men får göra mitt bästa.
Det jag kommer göra nu är att jag kommer börja fiska lite högre upp än vad jag tänker göra sen. På grund av att nu när mäskbollarna faller ner så kommer nog småfisken dit rätt snabbt. Och liksom inte kanske rakt ner på botten i och med att det blir mycket mäsk i mellanvattnet. Så att förhoppningsvis nu här ska jag bara ta några små fiskar ganska snabbt. Så att man börjar fånga fisk. Så får vi se. 5 mäskbollar till täckpartet har jag gjort i ordning där. Sen har jag ett kort långspö här som jag kommer att fiska här inne med. Bara se ungefär var jag landar där mitt i. Det här korta långspöet kommer att bli starttaktiken. Så nu är klockan över 20 över så att nu kör vi igång. Här inne slänger jag bara 2 små bollar så. Och sen får jag anpassa lite grann efter hur mycket den nappar. Sen där ute slänger jag 5 lite större bollar. I de 5 bollarna jag la där ute så var det ingen mat alls i princip. Så att jag kommer nu att koppa in några majskorn och en liten pinkis ovanpå dem. Så får jag inte i för mycket mat där. Då så, Filip Augustsson. Då får vi se om jag klarar av att klå dig. Börjar med 2 maggot på kroken. Första fisken blir en schysst sarven då på 80 gram eller något sånt. Där kom första. En mört, ingen stor, men det är viktigt att bara börja fånga lite fisk. Blåser lite mer än vad jag trodde det skulle göra, men lugnar väl sig förhoppningsvis. Jag sitter ju mer mitt i dammen här, lite mer utsatt än vad Mårten sitter. Så jag kommer ju ha lite mer vinden mot mig, men jag tror inte det ska vara någon jättestora problem. Nu har jag börjat fiska med maggots. Och som sagt, lite mer i mellanvattnet. Cirka 1 meter ner. Här är väl ungefär... Ja. Hugger lite sämre än vad jag hade förväntat mig här nu i början, men kan ju vara så ibland. Kan vara lite trögstartat innan fisken kommer in. Tror jag gör så att jag sätter lite djupare. Går lite mer ner mot botten nu. Ligger en liten bit över botten precis nu ungefär här. Det verkar vara en del sarv. Nu gör vi så här då. Har jag en markering där, jag har inte spöet är knäckt så jag har en tejpbit där. Jag ska sätta det lite grundare för att se om man får dem bättre då. Men då vet jag att jag kan gå tillbaks till rätt djup sen.
Småmört. Verkar det vara en hel del småfisk inne här, så att en liten abborre som såklart då har svalt. Brukar de vara duktiga på. Min lilla erfarenhet som jag har av detta fisket säger mig att är det en abborre kan det vara fler. Så då chansar jag nu här och sätter på en mask. Så förhoppningsvis ska man kunna få några abborrar till kanske. Ibland kan det vara rätt schysst size på dem så det kan vara värdefulla fiskar. Det är hemskt vad de inte vill sitta på här. Missat många nu. När det är så här mycket fisk så kan hemligheten med att vinna det är att få större snittvikt på fisken än vad motståndaren får. Så att jag ska se här om det kanske är bättre med majs för att få dem där lite. Man kanske vänta några sekunder extra innan man får napp. Men de här små väger ju inte mer än 20 gram. Så det är inte så mycket idé. Då är det bättre att ta en 80 grammare hälften så fort. Så ser jag vad som händer. Nu sätter jag på ett majskorn då. Det är inte mycket bättre för det. Synd inte alla fiskarna är likadana som den första sarven jag fick. Jag ser här detta blir liksom ingenting av det. Sätter ner betet på botten igen. Se om det blir större fisk där. Det är mycket småfisk inne här nu. Jag tycker att ofta när flötet sticker väldigt snabbt iväg så brukar det vara lite mindre fisk som är på. Som sagt, lite trögare start än vad jag hade hoppats på. Men det är klart det är viktigt att få fisk i början. Men tror det viktigaste blir om ett litet tag när förhoppningsvis lite större fisk kommer in här. Men jag har haft lite otur med sådana här tappade fiskar. En mört, i alla fall den största jag har fått hittills, så det är alltid något. Jag vet faktiskt inte vad de väger. Ska dra upp de här haglarna lite så att vi får långsammare fall. Dra upp bulken, faller betet långsammare och småfisken får mer tid att hitta det på vägen ner. Det verkar som de hugger det när det sjunker. Men det är ju bara sånt smått skit.
Ja, man ska ju bara bli lite varm i kläderna. Kanske. Det är ju väldigt många år sedan jag har hållit på med sånt här fiske. Men har känt att det kan vara kul att falla tillbaka lite. Och göra något annorlunda. Och egentligen har jag aldrig hållit på med denna typen av fiske. Något form av tävlingsmete så som vi håller på med nu här. Men då är det ju mer specimenfiske efter mer riktat efter större på olika typer av arter. Brax och id och mört och allt möjligt. Jättemycket karp har jag fiskat. Så att detta här är väl det jag har minst erfarenhet av. Även om man har fiskat detta lite också. Men det är kul med lite nytt. Se om jag kan slå Mårten på fingrarna här. Det hade ju varit roligt. Mårten som har varit både i EM och VM och tävlingsmetat i 250 år. Ja, kanske inte så länge men nästan. Första gången som jag har köpt ett lite dyrare spö. Sånt här långspö. Och jag kan ju säga att man känner ju verkligen skillnad direkt. Det väger ingenting och flötet flyger ut riktigt enkelt när du bara svingar till lite. Så det var riktigt trevligt att investera i lite finare sådana här spö. Det är verkligen skillnad måste jag säga. Lite bättre mat än de andra. Sådana här är välkomna. Det kan ha varit kanske 50 gram. Ja, 50 gram ungefär. Det känns ändå som en bra fisk för att vara tidigt. Nu kommer en lite bättre sarv igen. Vi får inte tappa dem. Nej, vad fan. 2 i rad. Sådana lite bättre. Det får inte hända. Min taktik är nu här att ha en mäskplats som jag enkelt ska kunna fiska av med det här 5 meters långspöet som jag har nu. Och skulle något hända att det blir trögt och slutar hugga här på denna platsen så har jag ett feederspö så att jag kan kasta iväg lite längre och även ett 7 meters långspö. För en sak jag har märkt ibland är att om det kommer in större fisk på en mäskplats och det kan då även vara gäddor och abborre. Det är ju ännu mer skrämmande för småfisken. Då kan de bara försvinna. Och då tycker jag det har funkat att ha ett lite längre spö och slänga 2-3 meter utanför mäskplatsen och fånga dem där istället. Så det kan vara ett bra tips att tänka på när man håller på med sånt här fiske. Det har funkat för mig i alla fall. Slänga in några majskorn, sen om jag kan hålla kvar de lite större fiskarna. För jag måste få upp snittet här. Jag har en känsla av att det här är alldeles för smått för att kunna konkurrera någonstans. Jag kommer knappt att ha 1 kilo i timmen om jag ska fortsätta så här. Måste upp i storlek. En sån lite bättre mat igen. Ska jag gå över och testa mask här igen tänkte jag. Då har jag gjort så i min hemliga låda som Mårten sa, som han inte vet vad jag har i. Det är faktiskt inget mer avancerat än avklippta maskar för de inte ska vara för stora att ha på. Men skönt att ha förberett så att man inte behöver sitta och klippa dem under tiden. Men det kan vara bra med mask tycker jag till sutare och brax. Så att om de har börjat titta förbi här så tycker jag ibland att det kan vara lite lättare för ett hugg från en brax eller en sutare när man sätter på en mask. Jag har kört på en halvtimme här.
tycker det är tyvärr helt för dåligt detta här. Jag ska ta mitt 7 meters spö. Köra ett litet tag. Kasta ut en lite längre bit och se om jag får kontakt med lite fisk på det viset. En liten chansning. Ja, där fick jag en fisk. Nu är det så långsamt här så nu är det frågan om det inte är dags att gå ut på take-apartet. För nu går det otroligt dåligt här inne. Måste ju få liksom fisk direkt om detta ska löna sig med de små. Ja, nu har starten inte gått helt som jag önskar här. Så man sitter och funderar lite och sånt. Nu vet jag ju om att Mårten kommer fiska med take-apart-spö. Och det är ju säkert supereffektivt. Jag har aldrig prövat det själv. Man har ju sett det och det ser ju superproffsigt ut. Men jag tänker ändå att kan jag bara vara snabb här med mitt lite mindre spö, så kanske jag kan hala mycket fisk på kort tid när han får jobba mycket för sina. Och liksom veva in och ut med det där långa spöet. Det var ju min... Alltså vad fan... Sådana möter vill vi ha. Då börjar det bli lite lönt. Det är helt otroligt vilka småttingar. De hade faktiskt inte varit här och behövt vara här och störa mig nu känner jag. Men ja. Det är lite blandad kompott men det är verkligen bara att hoppas att det kommer in en lite bättre fisk snart. För de kommer nog vara väldigt viktiga om man kan få någon sån fisk på ett halvt kilo och kanske till och med 1 kilo. Det kommer att vara helt ovärderliga nu om det fortsätter så här. Det är det som är lite svårt för mig nu känner jag, att när jag hamnar i en situation här nu så har jag ju inte riktigt erfarenheten av vad man ska göra i ett sånt här läge. För att förändra någonting så. Jag har ju min taktik att ta ett lite längre spö och fiska utanför och det känns ju som det kan funka ibland om det dör helt. Feederspöet har jag som en riktig backup. Den vill jag inte använda egentligen. Dels för att det tar lång tid att kasta ut och väva in. Men det är som ett riktigt backup om det skiter sig ordentligt. Så att den kommer jag sträva efter att inte använda. Det jag vill är liksom att vara snabb här. Fiska på kort lina och bara kunna finna så mycket fisk som möjligt. Och jag vet ju om att det kan komma in bättre fiskar här också. Så att det är verkligen det jag hoppas på. Men hade man då haft lite mer erfarenhet av tävlingsmete så kanske man vet lite fina tricks man kan göra när det kärvar ihop sig lite. När man får för mycket småfisk och vad man ska göra egentligen faktiskt att få in de större fiskarna. Det jag gör är att jag byter lite mellan maggot och mask och jag kommer ju även pröva majs såklart. Sen så blir det väl att ändra lite djupet, hur djupt när jag fiskar, men det känns som att jag ligger bra. Nej, jag överger det här nu. Ska detta vara lönt så måste det vara större fisk där inne än vad det är nu. Så
för att förhoppningsvis få lite mer större fisk så jag slänger i majs där. Så hoppas jag det kommer in. Så går vi ut på tekepartet. Frågan är vad jag ska ha för bete där då. Det kommer väl antagligen att nappa omedelbart är jag rädd för. Jag börjar med ett majskorn för att sortera bort de allra minsta. För att jag tror att det kommer att vara mycket sånt småskit där också. När det är så pass grunt så blir man liksom inte av med småfiskarna. Nej, detta kan nog bli knepigt idag och på Filip här för att han sitter nog i ett lite bättre område. Jag tror det är lite djupare där. Jag var borta och lodade här till höger innan bara på platsen bredvid och där var ju en halv meter djupare bara där. Så jag tror att det kan spela roll här. Blir det till att testa 7 meter spöet igen. Testa att köra lite utanför. Så får vi se om det ger något resultat. Funkar inte så bra idag som detta gjorde sist. Men det kan ju vara att fisket bara inte har kommit igång nu helt enkelt. Ja, där kom det en. Där kom det en till. Ja, de är ändå lite schysstare de här. Hoppas jag kan få några till såna här. Det är något större upp och rulla på mäskplatsen. Då får vi släppa ner och se om det är något som vill ta det då. Småfisk, småfisk, småfisk. De där kan man bli tokig på. Helt okej mört. Det är ju mina bästa fiskar än så länge. Fiskar i den storleken. Det är så mycket småfisk ute så jag ska se om jag kan dona i rejält med pinkis och så ett gäng majskorn. Se om jag kan få lite större fisken och stanna kvar där. Hände gick tafsen av här. Ja, ni som har sett mina filmer har kanske sett att jag snackar mycket om tafsar och sånt. Att jag har en tunnare tafs än vad jag har huvudlina. Så att här har jag 0,18 lina då från flötet och ner till tafsen. Och sen ser ni här 14 krok och 0,16 lina. Ska jag ta på här. Så, och så byter man bara den där. Jag fastnar ju i något grässtrå eller något sånt där. Så jag drog av tafsen. Den som satt på. Så jag fick byta. Så funkar det så att man har
2 öglor liksom. Trär den ena öglan i den andra och sen igenom med kroken där. Någon som sa att när man är över 50 blir det här lite jobbigt, och det stämmer. Det är svårare att se ordentligt, men det funkar. Så sitter tafsen där. Helt otroligt vilka små. Men visst, de är bättre än ingenting. Men jag tror att jag flyttar tillbaka lite djupare igen. Och så ska jag bara ta ett snabbt test här med ett majskorn. Se om det kan ge mig något lite bättre kanske. Det verkar funka bra med majs. Ja, klockan är 9:32 och jag krokar på min första brax. Bara hoppas jag får in den här från skiten där liksom. Det var ju jäkligt skönt. Då kom första braxerna efter batteribyte i kameran. Känns alltid bättre att få några större fiskar. En sån fisk ger ju en helt annan tyngd än de där små. Alltså jag behöver ju ta kanske 50 sådana små nästan. 40-50 sådana små för att komma upp i en sån här. Den vägde väl kilot ungefär skulle jag tro. Så det är ju hela tiden så här man får fundera i tävlingssammanhang. Ska jag satsa på att få färre men lite större, eller ska jag satsa på att få kontinuerligt med små? Risken med att gå på de stora är ju att man riskerar att bli helt utan. Oj, det var inte så snyggt. Nej, så fastnar jag i det skitet där. Nej. Nu är klockan 9:40. Jag får väl säga att än så länge så är jag tyvärr lite missnöjd med mitt resultat. Jag har inte fått någon bättre fiskare nu. Men jag tar en liten chansning ändå och slänger ut en mäskboll. En ganska stor. Så får vi se vad som händer. Jag trodde faktiskt att denna skulle vara lite större, för den fightade rätt bra, men det var den inte. Men kan jag fortsätta som jag gör nu, att det ändå kommer lite fisk så med jämna mellanrum, så känns det ändå bra. Det får inte gå för länge emellan som det har gjort mellan varven här. Så där är. Den var lite bättre den fisken, det var inte bra. Som sagt, haft riktig otur med att tappa fiskarna här. Jag vet inte varför. Om jag skulle behövt en mindre krok, men jag har svårt att tänka med det.
Måste vara lite otur inblandat här. Kolla, tappade jag den också. Den kändes i och för sig lite mindre, men jag kan liksom inte göra någon kraftigare så här mottugg eller något, för då flyger hela flötet iväg. Jag är orolig nu att när jag strular lite här inte fångar fisk, att Mårten ändå, jag tror han får fisk hela tiden. Det är där jag tror han är farlig. Och sen kommer det nog bli väldigt avgörande om någon råkar dra kanske en fisk runt kilot. Kan ju bli helt avgörande. Så går jag över och bara testa här inne och se om det har kommit in någon fisk med lite bättre storlek här. Har det inte det, slänger jag i lite nya majskorn här inne. Ändå ingen hektusfisk, men inte allra minsta sorten heller. Nackdelen med den här tävlingen som vi kör nu, det tycker jag är att jag har ingen koll på alls vad Filip får. För att man kan ju ofta ändra man sin taktik efter hur det går för dem runt om liksom. Det kanske är så här att Filip får väldigt få fiskar. Så att det som jag gör här nu, det är kanske det mest lönsamma, men jag har ingen aning. För de här är för små för att löna sig mot braxar, tror jag. Det räcker att han får en 3-4 stycken så är han förbi detta. En sarv som förmodligen är min bästa fisk hittills, så den här är mycket välkommen. Många sådana hade jag ju faktiskt behövt nu, men det är liksom ingenting som har hållit i sig direkt här när det har varit lite så här från och till. Ungefär halva tävlingen har gått nu och jag är lite orolig över att jag inte har fått in någon brax eller sutare eller så här. Så att fast jag inte vill egentligen så kommer jag faktiskt ta en chansning och köra feeder lite längre ut i dammen. Och så kommer jag köra toppknutet samtidigt. Så får vi liksom se om jag kan hålla det effektivt. Finns ju en risk att det inte går, men det får vi se helt enkelt. Så är det så här nu att jag tänker i alla fall så här att jag börjar med 6 stycken feeders ute. Och sen så är jag ganska övertygad om att det kommer hugga lite mindre fisk och så här. Lite hela tiden egentligen. Så att jag börjar inte med att liksom köra ut för många feeders, för att jag kommer fylla feedern ner när jag kastar ut efter jag har fått fisk. Och där högg det ju direkt på den första som hände. Det är nog där jag måste vara lite mer iskall faktiskt. För det kommer att vara småfiskar som går på och hugger. Så det studsar i spötoppen. Vi får se. Detta här är kanske ett riktigt dumt försök. Men jag känner att det kan vara värt att göra ett försök. Skulle jag råka dra en lite större brax, kanske på 1-1,5 kilo på det här, så kan det göra att jag vinner hela tävlingen. Så nu har jag fisk på
på bottenmetet här. Vi får se om det kan vara att jag kan få några. De kan ju sitta på ett litet tag. Det gör ju ingenting. Så kan jag ta några bonusfiskar. Och så förhoppningsvis till slut så kommer jag i kontakt med en större fisk. Och halva tävlingstiden gått, 10:30. Och det ser inte bra ut, tycker jag inte i alla fall. Men allting beror på vad Filip förra gången. Jag tycker jag får för små fiskar. Det kommer en bättre fisk. Och så har hoven trillat ner. Nu är en liten sutare, va? Det jag tror. Ja. Ja, liten sutare. Satt fint. Efter, helvete. En massa småfisk. Ja, inte ens ett kilo skulle jag tro. Det var kul. Nu fick jag betalt för min tid jag la där ute. Genom att jag fick den sutan. Nu är frågan, ska jag då fortsätta där? Riskera att tappa av igen? Eller ska jag gå in här inne och dra småfisk? Det är sådana här beslut man måste ta som tävlingsmetare hela tiden. Jag chansar på att jag får fler stora, eller ska jag säkra upp med lite mindre fiskar, alltså få fler av dem. Jag får ändå säga att det känns faktiskt bra att ha feedern ute ändå nu, med tanke på att jag inte har fått in någon fisk här nu. Jag ser ju att det nappar där och jag kommer ju, blir det så här så kommer jag hinna ta en massa extra fiskar på det i alla fall. Det är klart det tar lite tid från detta spöet, men med lite tur så får jag en fin fisk där, att hela spöet bara. Det är det man får hoppas på. Japp, en brax här. Den var värdefull, den kan jag säga. Det är de man vill ha in. Den är värdefull nu, denna. Den är riktigt värdefull. En brax. Var på maggots faktiskt, så att känns bra faktiskt. En liten karp faktiskt. Minikarp. Visste inte han var karp.
liten spegel. Hade jag en lite bättre fisk på feedern som jag tyvärr tappade. Den böjde rätt bra i spöet, så att jag hade väl lite otur. Det kan ha varit en brax. Nu har vi kommit till det stadiet där. Ska jag fortsätta då? Hade jag sett vad Filip får och hade jag haft lite koll på honom, så hade jag vetat att är detta lönt. Han kanske redan har fått 4-5 kilos braxar. Då är inte detta lönt. För jag kommer aldrig att komma ikapp dig med detta. Och då hade jag ju gått ut och satsat allting på stor fisk. På tekepartet. Det verkar ju som de större fiskarna kommer där ute. Men sen har han inte fått någon sån stor fisk. Utan fått mört och sånt hela tiden. Då kanske detta är lönt. Så att det är ju jättesvåra beslut när man inte har koll på vad de andra har. Där kom något bättre igen. Jag tror det är en sutare till faktiskt. Gå in den förbi där. Här är en karp till. En liten spegelkarp till. ...20 minuter kvar. Så kör jag en sista koppling där ute. Då är det ungefär 10 minuter kvar att fiska. Och jag har inte lyckats fånga någon bättre fisk. Så tyvärr så tror jag att det här kommer inte gå vägen för min del. Men jag kör på. 10 minuter. Man vet aldrig om man kan ha lite tur. Så, nu är det bara knappt 10 minuter kvar. Så nu gäller det att ta upp de sista hektorna här. Fem minuter kvar. Kommer en stor fisk till. Vad har vi här? En super till kanske. Skulle jag tro. Pilar den färdigt där ute tänker jag lite. Nu är en till där.
ja, en liten sutare till. Förhoppningsvis spiken i kistan då. Men det ska bli spännande att se hur mycket det räcker till. ...27. Ja, jag hinner ett utlägg till. Fick man betalt för det man gjorde där. En mäskboll för en halvtimme sedan eller vad det var. 20 minuter sedan var det nog. Och sen så då ner med ett majskorn där så att man får ha det ganska i fred för småfisken. Fisken är ju annars att de allra minsta drar iväg med dem. Det är maggot och sånt. Nej. Ja. Då var det slutfiskat. Och ja. Kändes inte som det gick min väg idag tyvärr. Men vi får se hur det har gått för Mårten. Det blir ju spännande. Jag tror att Mr. Metamera tar hem detta här faktiskt. Det är utklassning detta kan jag säga. Eller? Är det? Ja. Det är riktig utklassning. Det räcker med 5 kilo här. Ja, det gör det nog här. Åh jäklar då. Shit. 7,5. 7,5? Ja. Ja, den har varit på 7,53, 7,51. Den då som säger när det ja, 7,54. Jag var glad om jag har 3 kilo då. 7,540. Nu är det en gång. Ja, vad tur jag kollar det. Ja. En bra dag på jobbet. Det som är lite häftigt här är att du har fått 2 karpar. Och jag har aldrig fått karp här för. Nej. Det är säkert någon annan som har fått det, men Ja. jag har inte fiskat här så mycket de senaste åren så. Nej, men det skulle förvåna mig om inte någon annan har fått. Ja. Men nej, jag tycker du har gjort bra ifrån dig. Det är nog en utklassning detta. Axeln. Det var den sista sutan. Det var första fisken jag fick. Trodde jag det skulle bli riktigt sånt. Jävlar, det här kommer att bli bråldrag. Men sen är det bara småmört här. Jag tror inte ens hela det här keepnetet och allting hade vägt 7 kilo. Vad hade vägt det? Ja, 7540 gram hade jag. Nu ska vi se vad Filip drar ihop här. Ja, men här är rätt så bra ändå. Du saknar bonusfiskar. Det är det, ja. Nej, jag fick inte alls tiden med dem. Jag ska nog vara glad om det är 3 kilo ens. 3060. Det blir utklassning. Ja, dubbla vikten och lite till. Ja. Ja. Ja, det är 4 kilo mer. Till och med mer. 4,5 kilo mer. Ja. Detta här var liksom... Vad väger en sån? 2 hektar? Inte ens det? Ja, inte ens det. Ja, den är så tunn. 100 gram. Ja. Ja. Så att jag sa att de var värdefulla de. Ja, det är de ju. om inte någon annan tar något större så ja. är de det. Ja, det är de. Och sen som en sån abborre. Det är liksom det bästa jag lyckades. Det är ju det som är jobbigt när man sitter så som vi gör. Att man inte ser varandra. Jag har ingen aning om vad du får. Ja,
det blev 1-0 till mig där. Det blev det. Ja, nej, det var... Vad hade jag? 7400? 7540 hade 540, ja. Något sånt. Nej, jag måste säga jag är imponerad faktiskt. Och du fick 3000? Ja, 3060. Ja, strax över det. Ja, nej, men det gäller ju att ha lite flyt och få de där större fiskarna. Men det är svårt när man sitter så. Du konstaterar ju själv här. Du visste inte vad du skulle göra om du hade sett att jag fick större fiskar. Nej. Den erfarenheten liksom besitter jag inte i den här typen av fiske just, så att säga. Nej, det som är då är ju, ser man att man inte känner man att man inte kan fiska i kapp med de små. Då får man ju chansa och hoppas på att man får någon större. Alltså... Det var lite det jag försökte med feedern. Som jag valde att köra efter halva tiden ungefär. Ja. Men... Nej, men samtidigt så hade nu inte jag haft de stora fiskarna så hade det ju varit betydligt närmare och då hade det kanske varit egentligen istället för att lägga en timme på feeder så kanske det är bättre att sitta och dra de små i en timme till. Men det är sånt som är tar beslut hela tiden. Ja, nej, men det var kul. Det var en trevlig liten damm också. Ja. Så, framförallt det häftigaste av allt tyckte jag var att du fick 2 karpar. Ja. Även om de inte var stora så finns här karp. Nej, det visste jag inte om. Jag tror inte det stod med på skylten heller på vilka fiskar som fanns här. Nej, och som sagt jag har aldrig varit i närheten av en karpa. Nej. Men nu är det många år sedan jag fiskade här. På allvar? Ja, allvar. Alltså det var ju, jag försökte ju så gott jag kunde på den tiden. Ju. Ja. Men så att det kan ju vara att de har satt i dem nu i efterhand. Ju. Så kan det ju vara. Men kul tävling. Vi får väl se nästa år om vi kan få ihop en ny duell någonstans. Ja, får vi se vad det blir för något. Då är det mitt hemmavatten den gången. Då blir det 10 kilo till dig. Sätter dig och fiska in i hörnan där det är så djupt. Nej, men vi får väl se. Det är spännande. Men kul att ni hängde med och tittade. Så får vi se vad vi hittar på för film nästa gång. Gött. Hej. Hej då. Jag tar av micken här.